Snälla ni, kan ni inte sätta er igen? Jag blir lite orolig när ni gör så här. Nej, inte gå på, inte äta på publiken. Inte äta på publiken. Har ni fått det? Nej! Ja, men ta ut mig utanför, annars springer jag ner i trappan. Vänta lite. Har ni köpt mina böcker? Ja. Ja, men då kan ni ta det. Här händer det bara. Nej, men kan du inte gå med dem? Det är ju mat där. Maten är där, men snälla, kan ni inte slippa med det här? Det är det här! Jag ber om ursäkt, men det är sånt där som händer när man har med dem. Men det är